Befäl? Jag är på väg. His Majestät! Ja, anfall! Ja, jägare. Hallå? Ska ske. Jag är, ja, jägare. Befäl? Jägare. Ja! Jag är på väg. Jägare. Ska. Jag är på väg. Jägare. Befäl? Ska ske. Snickare. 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 Red ska ske! Ja! Befäl? Jag är på väg. Skogsjägare. Ja! Jag är på väg. Jägare. Hallå, jägare. Befäl? Ja, jägare. Befäl? Nåväl, ska ske. För kungen! Ska ske. Ja, jägare. Ers Majestät? Ja! Ska ske! Ja! Nåväl! Befäl? Jag är på väg. Ska ske. Ja. Ja, jägare. Hallå? Jag är på väg. Jägare. Redo! Befäl? Ska ske! Nåväl, ska ske! Ja! Ska ske! Ja! Nåväl! Ska ske! Befäl? Ja, ja. Jägare! Ers Majestät? Hallå, ska skogshuggare? Ja, jägare, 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 skogshuggare. Hallå, skogshuggare. Befäl? Ja! När han är, så får vi ha med honom. Redo! Ska ske! Nåväl! Ska ske! Nåväl! Ska ske! Ja! Nåväl! Ja! Ska ske! Nåväl! Ska ske! Ja! Ja! Ja. Snickare. Befäl? Snickare. Befäl? Redo! Ja, gruvarbetare. Hallå, jägare. Hallå,
Gruvarbetare. Ja! Jägare, hallå, jag är på väg. Snickare, snickare. Befäl? Ja. Jägare. Befäl? Nåväl! Gaffi! Anfall! Ja. Redo! Nåväl, ska ske! Ja! Befäl? Skogshuggare! Hallå? Ja, ska ske! Skogshuggare! Esma, redo! Ja, redo, redo! Ska ske! Var ska jag sitta? Ja! Redo! Red ska ske! Ja! Hallå? Skogshuggare! Ers majestät! Nåväl! Redo för... Ja! Framåt! Ska ske! Ja! Anfall! Redo! Ska ske! Ja! Nåväl! Ers mig för Sverige! Befäl? Ja! Ska ske! Nåväl! Ska ske! Framåt! Ska ske! Anfall! För Sverige! Ja! Ska ske! Redo! Redo! Anfall! Till ära! Anfall! För Sverige! Befäl? Hallå, jag är på skogshuggare. Befäl, ska ske. Snickare. Redo för strid. Ja! Framåt! Ja! Befäl? Redo för strid. Framåt, befäl. Ja! Ers majestät, redo! Ja! Framåt! Befäl? Ska ske! Ja! Anfall! Ja, gruvarbetare. Isma skarse till ära! Befäl? Redo framåt! Ja, framåt! Det ska ske! Nåväl, ska ske! Jag är på väg. Ska ske. Ska ske. Ja. Framåt. Ska framåt. Ja. Hallå? Jag är på väg. Snickare. Red. Ja. Framåt. Ja. Ja. Jägare. Snickare. Hallå? Ska ske. Skogshuggare. Befäl? Ska ske. Jag är gruvarbetare.
Ja, jag... Gruvarbetare. Ska ske jägare. Ja, ska ske. Jag är jägare. Ja, jag är på väg. Ska ske. Snickare, snickare. Ja, ska ske. Ja. Hallå? Hallå, ska ske. Ja, gruvarbetare. Framåt. Ja. Framåt. Ska ske. För Sverige, anfall! Befäl, framåt! Ja! Till ö! Red för Sverige! Redo! Ja! Ska ske! Befäl? Ja, skogshuggare. Ja, skogshuggare. Ja! Snickare. Hallå? Samlare. Hallå, ska ske. Befäl? Ja, gruvarbetare. Skogshuggare. Ja, snickare. Käsky, selvä, aion. Gruvarbetare, jägare. Hallå. Befäl? Snickare. Mitä? Selvä. Käs aion. Selvä, selvä. Ja, ska ske. Samlare. Hallå, ska gruvarbetare. Snickare. Snickare. Hallå. Skogshuggare. Mitä? Kyllä. Aion. Kyllä. Selvä. Selvä. Kyllä. Hyökkäyksiin. Valmiina. Käsky. Ai. Selvä. Ai. Selvä. Hyök. Selvä. Mitä? Ai. Selvä. Valmiina. Hyökkäyksiin. Käsky. Selvä. Selvä. Hyökkä. Hyökkä. Kyllä. Selvä. Valmiina. Hyökkä. Ja
är jägare. Jag är jägare. Ja, skogshuggare. Hallå. Villa, selva, selva. Skogshuggare. Gruvarbetare. Befäl. Skogshuggare. Ja. Halloween. Sälj höget. Höget. Hallå? Skogshuggare. Ja. Skogshuggare. Jag är på väg. Snickare. Ja. Snickare. Hallå? Skogshuggare. Hallå? Ja. Ja. Jag är på gruvarbetare. Hallå? Samlare. Käskyllä. Käykseen. Mitä? Selvä, hyökätkää! Befäl? Ja, kanske skogshuggare. Ja. Ja! Snickare, snickare. Ja, skogshuggare. Befäl? Skogshuggare. Ja, jag är jägare. Hallå? Snickare. Hallå, samla... Ja, gruvarbetare. Ja, gruvarbetare. Hallå, gruvarbetare. Ja. Snickare, snickare. Befäl? Gruvarbetare? Skogshuggare? Skogshuggare? Ja! Skogshuggare! Hallå? Gruvarbetare? Befäl? Ja! Snickare? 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 Befäl? Snickare? Ja! Skogshuggare? Samlare? Befäl? Hallå? Jag är på väg! Skogshuggare! Skogshuggare. Ska ske. Jag är på väg. Ja. Snickare, snickare. Ja, gruvarbetare. Jag är jägare. Jägare. Hallå? Ja, ska ske. Jägare. Ja. Ja, ska ske. Hallå, skogshuggare, skogshuggare. Ja, ska ske. Snickare. Befäl. Hallå, gruvarbetare. Ismajse. Ja! Kuvert! Ja! Ska ske! Hör kungen! Anfall! Befäl? Jag är på väg. Lantbrukare! Ja! Ska ske! Snickare! Befäl?
Ja, jägare. Ja, jag är på skogshuggare. Redo! Ja! Nåväl! Ja! Ska ske! Nåväl! Vilken? Hallå? Ja, skogshuggare. Jag är skadad, kan inte röra mig. Hallå? Ja. Befäl. Lantbrukare. Redo för det? Ja! Befäl? Ja. Valmiina. Befäl? Hallå, skogshuggare! Vad ska ske? Redo! Ja! Aion. Hyökkäykseen! Valmiina. Hyökätkää! Hyökkäykseen! Mitä? Selvä. Snickare, befäl, snickare. Käsky. Valmiina. Kyllä, aion. Hallå, jag är på väg, snickare. Mitä? Ja. Hallå. Hallå. Gruvarbetare. Ja. Befäl. Ska ske. Snickare, snickare. Valmiina. Ja. Skogshuggare. Thank you.
befäl. Skogshuggare. Ja. Hall- ja. Snickare. Befäl, snickare. Befäl, jag är skogshuggare, lantbrukare. Ja, hallå, ska ske. Skogshuggare. Ers majestät, red ska ske. Ja. Ja, snickare, snickare. Hallå, snickare. Ja. Befäl. Skogshuggare. Snickare. Ja, snickare. Befäl, jag är på väg. Skogshuggare. Ja, skogshuggare. Snickare. Befäl, lantbrukare. Befäl. Ja, lantbrukare, hallå, lantbrukare. Hallå, gruvarbetare. Snickare. Selvä. Aika. Selvä. Aika. Selvä. Mitä? Aika. Selvä. Valmiin. Hyökät. Hyökkäy. Hyökätkää. Selvä. Valmiin. Selvä. Mitä? Käsky. Skogshuggare.
Selvä. Befäl? Befäl? Redo! March! Valmiina, selvä, aion. Käsk, selvä. Befäl? Hallå? Ja. Skogshuggare. Ja. Snickare. Ska snickare. Befäl? Hallå, snickare. Hallå, snickare. Ja. Skogshuggare. Hallå? Skogshuggare. Befäl? Skogshuggare. Ja, skogshuggare. Skogshuggare. Ja, skogshuggare. Gruvarbetare. Mitä? Kyllä. Ai. Se. Valmiin. Kyllä. Ja. Käsky. Befäl. Snickare. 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 Hallå. Snickare. Mitä? Gruvarbetare. Käsvita, käsky, selvä. Kyllä. Vai selvä, vai. Mitä? Selvä. Ja, jag är på väg. Snickare. Snickare. Snickare, snickare. Valmiina. Kyllä. Aion. Selvä. Kyllä. Selvä. Hallå? Snickare. Käsky.
Kuper Diamio. Selvä. Ai hyökkäyksi. Hyökkäyksi. Ja. Ja. Hallå, jag är på väg. Skogshuggare. Befäl? Skog... Ja. Yes, majestät. Ja. Ja. Lantbrukare. Valmiina. Hyökkäyksi. Snickare. Mitä? Valmaion, hyökätkää! Käsky!